Hej, jag heter Anette Hansson och driver Lano-Logge. Jag önskar bättre bussförbindelser hit upp till Lano och Lano-Ryr. I nuläget så är det inte så många turer och jag vet många med mig som önskar bättre bussförbindelser. Och både tidigt och sent på kvällen, både våra ungdomar och även många av mina dansgäster.